Kulttuuria herkessä on. Ovale. Bra. Backhand. Bra. Mycket bra. Bra. Passningen tillbaka mellan konerna. Där ja. Backhand. Mycket bra. Japp. Bra. Bra. Kan ni komma runt nu då? Kör ni åt andra hållet? Japp. Bra. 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 Valle. Så ja. Bra. Så ja. Oj. Ja. Nej. Hur ska det låta? Hur ska det låta? Nej, jag tänkte säga det. Låt han spela diagonalt lite djupare så du kan skjuta direkt. Det gör vi. Valle! Bra fart! Bra! Hitta position. Mycket bra! One timers. Okej! Tero! Filip. Backhand competition. Är du med? Vi är med. Yes. Nej.